Hej och välkommen discgolfsvänner till Heatland Spring Tour 2021 till tävling 5 från Hällefors på Hällefors discgolfbana Back 9. Mitt namn är Anders Olofsson och jag sitter här med Henrik Nordberg. Ja, och vad kan vi säga om det kan just det. Först tar vi det här, ja. Vad kan vi säga om det här? Heatland Open, en av de största discgolftävlingar som någonsin arrangerats i Sverige. Ja. Går av stapeln denna sommar 16-18 juli i Filipstad. Mm. Och Philo Brathwaite kommer och spelar också. Spela och förhoppningsvis gästspela. Precis. I våran postproduktion med dig. Precis, han kommer både spela tävling och spela kommentator kan man säga. Ja. Vilket han är grym på för övrigt. Precis som discgolf. Ja. Mm. Och här har vi deltagaren då, som ni kanske vet, ni som har sett runda 1. Amadeus Törnqvist, Daniel Boström, Emil Eriksson och Mikael Böj. Mm. Helt riktigt. Ja, och det är jämnt. Skogshuggargänget. Ja. För det här är ju en skogsbana i dess renaste form, men de gör det här ändå bra måste jag säga. Daniel är väl den som gjort det bäst då. Och här ser ni skåren från hål 9 då. Mm. Daniel är just nu i ledning då och har faktiskt tagit sig förbi Emil som ledde inför runda 2 då. Men nu är Daniel ett kast före. Ja, hål 10, par 3, 64 meter. Och här går det upp för. Det går upp för och det svänger lite vänster och det är smalt och träd runt omkring. Så ja, precis. Vi får väl se här vad de lyckas. Men lite putterkast möjligen. Men ja, Mikael han håller i något vast här. Vet inte riktigt vad. Nej. Ja, såg het ut ur handen, men lite signifikativt för banan tror jag träffar. Ja, verkligen. Ska vi se Daniel, vad kan han hålla i då? Är det en mid eller? Ja, vi får se. Något flippigt. Törnar över en väldigt som en fint. Mid. Oj, vilket fint kast. Så där man spelar. Ja, det är så parkerat det kan bli det där. Väldigt tjusigt. Ja. Så har vi Emil. Ja, haft det lite motigt här på frontline. Jag får, hoppas att han kan få fart på grejerna nu till backline här. Mm, får fram den där bra. Ligger väl någonstans pin high, men vad kan det vara? 8 kanske. Ja, knappt. 9, ja, knappt då. Där någonstans. Alltid svårt med avståndsbedömningar faktiskt. Och därför har vi införskaffat en rangefinder. Ja, det är bra. Ja. Det är bra grejer. Och Amadeus får en tråkig träff höger. Sprätter ut långt höger. Men ser ut att ha en helt okej väg fram ändå. Mm. Faller ut. Någon nästan lite pattern pending variant här. Skickar iväg den på Anheuser och lägger den 3 meter från korg. Ja, det är bra. Trots lite grenträff också. Ja. De kan ju stöka till det faktiskt. Ja, absolut. De här stora granruskarna är rätt så effektiva på att plocka ner en disk. Ja. Mikael hopputtar den där. Oj, den bra är försök. Ja, verkligen. Ja, lite för kort. Skillnaden mellan Hällefors bana från då när de startade förra året att den har blivit öppnare. Mm. De har fått tagit ner lite träd och sådär. Ja. Och det tror jag är bra. För den är fortfarande rätt smal på sina ställen. Ja, de kan nog ta lite mer ner mer träd. Ja, det hade de inte gjort. Som någon känslan har varit. Ja. Men det är en cool bana. Det är det, verkligen. Det. Absolut. Han har nog den enklaste putten än så länge. Ja, den är nog kortast idag. Ja. Och ja, Daniel och Emil. Emil, ja, de birdie bägge två. De gör birdies, ja, precis. Vilket gör att de gör ett litet miniryck där jämfört med övriga. Men 8 hål kvar att spela. Så att hål 11, par 3, 80 meter. Mm. Jag ser det lite öppet ut. Ja, lite öppnare är det faktiskt. Men det ser ut att slutta ganska ordentligt bakom korgen. Så här vill man ju absolut inte gå långt istället. Nej. För det var ju också ganska mycket småträd att skita bakom. Så att, absolut att det kan vara lite stökigt. Nu vart jag lurad av kameravinkeln. Ja, ja, han parkerar ju hålet. Ja.
Ja, han har fått igång spelet bra tycker ja, jag. Ja, Daniel har spelat grymt bra. Alltså. Ja. Han har verkligen gjort. Jag tror nämligen den vägen där till vänster. Ja, då förstår jag. Eliusspåret. Jag tänkte, så öppet kanske. Ja. Hade det varit så öppet så. Emil går en forehand. Oh. Den där börjar ju jobba sig tillbaka precis där, men är på det där. Mm. Den sista lilla, eller ja, sista tallen. Ja. Ja, Micke ser också ut att kasta Aniflex med forehand. Ja. Värmer upp armen. Mm. Går brett. Men den flexar tillbaka. Han lägger sig väl lite smårörigt till där va? Jag tror det. Ser inte ut att vara allt för långt till korg, men... Såg lite bösigt ut. Ja, det är frågan vad han har och liksom... Vad han har i vägen där så att säga. Det kan ju vara en del. Högt. Det är högt, och ja. Den flippar inte upp riktigt. Nej, och den är ju nere nu i den här branten. Precis. Bakom korgen då. Men ser väl ändå ut att lägga sig framför den där lilla, vad ska vi säga, täta skärmen av mindre gran och grejer där då. Ja, hamnar man bakom där, då är det nog kört. Ja, då... Inte helt lätt. Nej, verkligen inte. Oj, parkerad. Ja, ligger under korg. Ja. Så det här paret är väl mer eller mindre garanterat, får man tänka sig. Ja, det kan man tänka sig. Mm. Här har vi då Amadeus som gick långt och vänster. Mm. Och han står en bit ner. Ja. Oj, fick han kalla och dansa lite. Mm. Ja, han hamnar en bit upp. Oj, oj. Ja, det gick inte jättelångt förbi där ändå. Nej, kan det vara 6-8? Ja, någonting sånt. Det här är Amadeus för par då. Mm. Den sitter precis där den ska. Anna börjar helt okej. Okay. Mm. Tycker jag. Men va? Sitter i ribban. Ja. Okay. Intressant att se att de spelar på Prodigy-korgar här också. De är inte jättevanliga här i Sverige faktiskt, även om de börjar poppa upp på en annan bana. Men de har ju lite annorlunda kjol av kedjor där, den inre kjolen just så att säga. Ja, just det ser man ju nu. Ja. De där, vad heter det, som hänger på insidan. Ja, men precis, som hänger kedjorna. Liksom mellan de, vad ska vi säga, vertikala kedjorna också. Så. Är det bättre? Eller vad gör det, tycker du? Ja, det är väl någonting att de ska fånga disken kanske lite bättre, jag vet inte. Men han spelar för lite på korgarna för att kunna säga det själv faktiskt. Ja, Daniel Birdy. Mm. Nu är han 2 kast före Emil. Han långar på nu, Daniel. Ja. Hål 12, par 3, 79 meter. Och här går det också nerför. Det är ju rejält nerför här, ja. Så det är ju 79 meter som väl spelas egentligen betydligt kortare sätt till vad man behöver skicka på för kraft bakom disken. Ja. Ja, det här är ju, det är inte alldeles enkelt det här alltså. Det är inte. Nej, avståndskontroll. Ja. Och kanske hålla igen lite i kastet. Ja, men precis. Det här ser ju dock hur bra som helst ut. Och får ett bra stopp. Ja. Oj, det ser ut att gå ut för ordentligt. Ja, det gör det. Efter korg. Ja, det gör det. Men och det är intressant att se. Man ser ju Daniel, han håller ju igen rejält där. Och, och den putter han smeker iväg. Och ändå precis. Liksom en bit förbi. Va? Så att, ja, smeka var rätt ord. För det var det han såg ut att göra. Här har vi Emil som tar stopp tidigt. Ja. Men har nog en rätt så öppen väg fram till korg skulle jag gissa. Ja. Amadeus då här. Har ju kastat väldigt mycket putter under den här rundan. Det verkar att han är behärskar bra. Oj, vilken väg tog han. Mm, där, han hade behövt haft något med mer bett i och landa ju. Inte kul där inne. Nej, han är inte långt från korg. Men han landar helt inne i smeten. Ja, verkligen. Det är djungel där. Alltså. Ja. Den här då? Är det lite mycket vinkel på den kanske? Ja, den flexar inte tillbaks. Nej. Som man vill i alla fall.
Och där är det ju en... Lite smårörigt, men jag tror att han har rätt så hyfsad väg fram där trots allt. Ja, det såg ut att gå ut för där. Mm. Men det, alltså underlaget gör ju att det är ganska stoppvänligt. Jo, precis. Kan vi säga. Precis. Men här är ju intressant att se, Emil, han har ju det här lite läskiga nedförskastet en gång till här. Ja. Men det gör han ju väldigt fint. Ja, det gör han. Väldigt bra avvägt. Och här har vi Amadeus. Oj då. Står i vägen. Ja, det är ingen fara. Där står vi, mitt i, ute i... Men han gör det bra. Men där får han ut den. Ja, alltså när man står där inne och ser. Ja, ja. Det är inte luckor. Det är som, ja, du har den brevlådan där. Ja, ja, precis. Gå på ungefär. Har bara fyra brevinkast du ska kasta in. Ja. Men han gör det jättebra. Ja. Och här har vi Mikael. Han står en bit ner. Mm. Men han får fram disken jättebra. Ja. Ja, det är en konst att kasta upp för också. Det är det. Oj. Ja, titta. Ja, det gör han bra. Med tanke på att han hamnar i utgångsläget var inte det bästa. Nej, nej. Ja, det var dåligt här. Emil för ett par. Och Daniel har fortfarande inte varit framme vid sitt läge efter driven. Där är han nu och den, ja, den här är ju inte farligt lång. Det där gjorde han ju ruskigt bra. Ja, med tanke på hur han har puttat så... Ja, sitta, han går som tågen nu, Daniel. Birdie. Tre raka här nu på back nine. Så ja. Turkey från start. Det är riktigt absolut bra. Absolut. Och tre före Emil. Så att, men om vi kollar kampen om tredje, fjärde här i gruppen så... Ja, kvarstår. Där är det jämnt. Lite jämnare, absolut. Ja. Här har vi hål 13, par 4, 122 meter. Mm. Spelas egentligen rakt fram och en dogleg vänster, men träd. Ja, väldigt mycket träd och smalt där. Du ser ju linjen här. Och sen den där upphöjda korgen på slutet också. Så ja. En lång putt på slutet, den kräver självförtroende kan man väl säga. Ja. Men det här gör ju Daniel fint. Får över den där. Och inte träd. Titta. Ja, det måste han ligga. Väldigt bra kast där. Och det såg jättefint ut mot korg därifrån. Ja, ja, han har positionerat sig oerhört bra där. Ja. Ja, så har vi Emil. Jag kan säga att Emil har gjort eagle här. Okej. Okay. Jag tror det var han i alla fall. Så han gick en innerlinje till vänster. Okej, okay, okej. Okay. Vad var de sa? Ja, ja, ja. Och om det här är ju Emils hemmabana. Så ja. Han bör ju ha linjer. Tittat på många varianter om vi säger så. Ja. Och har jag fel så kan någon höra av sig om det var Emil eller inte. Mm. Här har vi Mikael. Den där blir stabil snabbt den om jag viker höger där. Men ändå. Ja, den ligger ju faktiskt riktigt hyfsat där. Ja, det är med fritt fram mot korg kanske jag ska omvärdera. Med tanke på att det är inte allt för brett i mellan träden. Nej, precis. Linjen finns absolut, men... Den ska träffas. Ja. Titta Emil här, då. Det här ser ju oj, riktigt snyggt ut. Oj, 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 oj. Det där är ju sten. Ja, ja. Titta. Mm. Fantastiskt fint spelat. Bra. Ja, han är på någonting där relativt tidigt. Där. Precis, duktig träff. Ja. Och här tycker jag nog att det ser ut som att det... Amadeus ligger ju superbra. Ja. Och det här kastet ser också ohyggligt. Ja. Oj. Det var bättre än Emil. Det ligger hellre för spelarna. Ja. Kan de snacka ihop sig lite om... Han är en halv disk bredd närmare än Emil. Ja. Ja, det där gör de ju jättefint båda två. Ja. Väldigt bra kastat. Så Daniel som går vänster Heisek. Nej du, han träffar den där granen tidigt där. Ja. Jag tänkte annars vänsterlinjen som såg helt okej ut. Ja, absolut. Han blir lite bredare i sitt släpp, men... Ah, ja. Mikael då. Fin linje. Ja, det där gör han väldigt, väldigt bra. Ja, det är absolut lika viktigt med inspel som utkast. Ja, oh ja. Hela linjen är ju viktig egentligen. Ja, ja.
Och det tror jag är någonting som rätt många missar, eller liksom så där i sin träning, speciellt som nya spelare. Man vill jaga längd, det är det man är ute efter. Du har helt rätt, för mycket när man är ute och filmar det enda man hör, eller det man hör jätteofta är, har jag kastat sig så långt? Ja. Ja, men dina skor då? Ja, precis. Vad säger de? Du har helt rätt, det är mycket närspel. Absolut. Ja. Alltså, hitta linjer, lägga sig på fairway. Men att vara het liksom från 50 meter in till korg, då kan man ju verkligen snygga till skåren på runden alltså. Ja. Snygg putt från Mikael. Ja, det gör han. Bra tryck i den. Ja, verkligen. Och tar de bra puttar. Ja. Nej, men så är det ju. Det är ju en helhet. Ja. Spelet. Oj! Daniel där. Snyggt också. Nu måste vi tänka. Ja, just det. Det blev ju för paret där efter han missade sitt... Mm. Och Emil gör birdie. Och det gör även Amadeus. Ja, det gör de riktigt fint. Lisa Hellefors, som skulle spela hålet. Hellefors power. Yeah. Ja, vad bra. Mycket bra. Ja. Och bra för resultatet. Emil gjorde birdie. Mm. Daniel, tyvärr då för honom par, men det gör ju att det tätar till sig lite. Det blir spännande för oss, ja, precis. Ja. Det uppskattar vi såklart. Det var generöst. Ja, det tackar man för. Yes. Hål 14, par 3, 86 meter. Mm. Här gick det upp och så lite ner. Spelas ju över ett sånt här svepande krön kan man väl kalla det. Och sen så är det ju nedförslut därifrån hela vägen ner till korgen då. Och även lite grann efter korg ser det ut att fortsätta luta lite grann neråt då. Ja. Men en väldigt tydlig lucka att träffa får man väl lov att säga. Och den är ju där egentligen på toppen av krönet då. Mm. Om man ser toppflaggan, där såg det var kanske var Kalle. Emil är ju mitt i den där luckan, men hans disk är ju något litet snäpp för stabil där då. Ja, det sluttar ju mycket ner till höger där också. Mm. Jag tänker mest på träffar och så vidare. Oj, den där går tidigt. Så det är ett mando där också, eller nej, är det där? Det sitter någon skylt på något träd, men det är kanske något annat då. Jag tror det. Jag är inte helt säker så att... Mm. Den där får han ju över, men den ser ju väldigt låg ut där. Ja, kort vart det. Ja. Ja, det är spännande layout på banan, det kan man säga. Ja, verkligen. Så har man otur och sticker höger, ja då är det ju... Där är den lite ner i avgrunden igen. Ja, verkligen. Den ser ut... Nej. Den vill inte flippa över tillräckligt mycket där. Och ner till höger. Ja. Men ändå såg ut att gå pin high, va? Pin high, men är ju säkert 10-12 minst från korgsläsa. Ja, och inte jätte, men ändå duktigt upp för. Ja, han har en bit upp till korg också. Såg det ut som. Mm. Amadeus. Aha, han lägger fram disken bra. Ja. Ja, väldigt fint. Kändes som han skulle gå för det. Mm. Men man kan inte gå för i alla lägen. Ja, det står det små stubbar. Ja, han touchar röret där faktiskt. Han är ju låg. Men vad har han? 3 meter i korg kanske? Ja, något sånt. Och här har vi Mikael. Åh, han försöker springa i den som Ricky där. Ja, det hade varit hur snyggt som helst om han hade gjort det. Raptor Boylegs höll på att bli där. Han är skönt att han bjuder på sig. Det tycker jag är kul. Ja, han är startskön. Vad synd igen. Mm. Ja, jag förstår hans reaktion. Det är inte första putten han där sätter. Till vänster. Ja, och det där 2-3 centimeter för står han kvar. Ja. Begrundar diskens öde. Mm. Ja. Emil är en av grunderna till banan också. Ja, han har ju varit väldigt delaktig i arbetet med den här. Så det har några till. Vad heter han? Torgny och hans son. Ja, just det. Ja, precis. De Torgny är med på tärn. De har gjort ett jättejobb. Och det har ju blivit en stor grej i Hellefors med banan. Och klubben har ju fått hur många medlemmar som helst på nolltid. Så jättekul. Att, de har verkligen gjort ett jättefint jobb med och det. Och Torgny började spela, vad jag vet, förra året. Jag träffade på honom i Kiel.
Och han var kanonduktig. Ja, han är skitduktig. Alltså, han är sagt. Ja, verkligen. Han är... Ja, han är bra. Mm. Och driven också, ska vi säga. Ja. Att, han har många kvaliteter som är bra i discgolfsammanhang. Ja, och par för allihopa, vilket gör att det är ingenting som ändrar sig riktigt. Nej, ställningen är intakt så här långt. Ja, och vi har 4 hål kvar. Mm. Det har vi, och vad kommer de att hitta på då? Ja, de får börja med att prova vingarna här på hål 15. Mm, par 315 meter. Och här är ju rakt. Men det är inte det bredaste igen, med tanke på om man ska hålla 115 meter också. Nej, precis. Jag tänker att alltså en stor arm kan ju säkert kasta en midrange här. Men det är ju frågan om de här når fram med mid. För då går det att hålla ett kast väldigt, väldigt rakt. Men en driver, den behöver lite utrymme liksom för att essa sig fram. Ja, och Emil går väl driver, ser jag. Det gör han. Tror att det är en fairway. Hinner den här flexa tillbaka? Ja. Ja, det skulle man kunna säga att den gör. Det skulle man kunna säga. I frågan vad han har i avstånd till korg där. Också en del höjdskillnad där ju. Men såg inte ut att vara allt för himla långt faktiskt. Nej, jag tyckte det såg fint ut. Mm. Men, oj. Han läcker ut. Tidigt. Ja, den där är alldeles för tidig i släppet då. Ja. Så har vi Daniel här. Ser ut som att halka lite grann faktiskt. Det knisslar till ordentligt under skon där. Men jag får inte alls över den där på den vinkel som disken hade behöva haft då. Nej, men precis. Jag gissar att det... Det såg ju som att man tittar ner lite i släppet då. Ja, vid släppet ska jag säga. Ja, men precis. Det var något som hände där. Så är det. Men det förstår jag. Man vill inte halka av 10. Nej, då kan det vara slut på den karriären. Eller inte karriären, men den säsongen ska jag väl säga. Ja. Kanske karriären också. Ja, det ser inte kul ut. Nej, det kan bli ett styggt. Och Mikael går forehand. Bra tryck, men kommer lite mycket för mycket vänster. Mm. Han kommer ändå fram tillbaks på fairway. Så att, ser ut att ha en snäll väg framåt korg därifrån. Det ska väl mer eller mindre bara vara att pitcha fram något. Amadeus då. Nu gäller det att hålla ihop det. Ja, törnar över för mycket. Ja. Skulle ha hållit disken en aning rakare. Ja, det blir en liten Annie variant där som den håller den där liksom Annie-böjen hela vägen ner i backen då. Och här har vi Daniel som touchar prylar. Scrambla fram. Han har en bra bit kvar och upp. Ja, det har han. Så att det var hans andra. Det var hans andra. Okej. Här är även Mikaels andra, att den här såg bra ut. Ja. Men den var bra också. Han ligger fint där. Jag gillar verkligen hur han får iväg den där disken. Ja. Liksom. Det är jäkla tjusigt kast alltså. Ja. Där gör han jättefint. Och det här är Daniels par för par. Ja. Oj, oj, oj. Vart tar den vägen? Och den skymtar lite, kommer in i bild, så ja. Mm. Ja, det ligger ju bra. Ja. Med tanke på hur han fick utkastet så verkligen. Tycker jag väl ändå att det är helt okej. Okay. Han hamnar ju inte helt lätt för sitt andra kast. Precis. Och Amadeus här. Nej, synd. Det var också för att rädda paret, men det håller inte riktigt. Nej. Och det här är ju efter Emils drive, väl? Visst är det där? Ja, jo det är det. Så det är birdie-chans än en gång för Emil. Se om man förvaltar den. Hårt och får en liten Svitkovic. Ja, mini-Svitkovic. Ja. Svitkovic junior. Ja, det är alltså en term för rollers. En lång taskig roll. En lång taskig roll. Och om man vill veta mer om det kan man gå in på våran... Produktion från Erke Värmlands Toren 9. Ja. Hål 9. Och vill man se
en Patrik Eriksson, den värsta rullen man kan tänka sig, då går man in och tittar på våran tävling från Järva. Det är en Megasvitkovic. Ja. Ja, den är inte snäll. Där pratar vi en rull på 50-60 någonting, ja, kanske. Ja, herregud. Det är det värsta jag har sett i rullväg någonsin faktiskt. Ja, men han hade en duktig nedförsbacke. Ja, jo, det är ett stup är ju mer eller mindre. Så. Ja. Boy här för par. Mm. Ja, han håller ihop spelet. Och Amadeus Boogie. Mm. Men här tajtar det till sig. Daniel står för en dubbelbogey, vilket gör att Emil som gjorde par är i fatt. Nu är det minus 8 på båda där och det är 3 hål kvar att spela. Så nu, ja. Och det är ju spännande tycker jag. Eller tycker vi då? Ja, ja, verkligen. Det här uppskattas. Ja, hål 16, par 3, 81 meter. Det går från helt öppet till väldigt tajt och sen den här lilla avslutande kröken in höger då. Så det här är verkligen ett hål som kräver sitt kast. Känns ju som ett väldigt bra kast för en högerhänt forehand. Så vi får se här att Emil kastar den, är jag inte ett dugg förvånad av, för han har ju en väldigt fin forehand. Och längden. Ja. Det är inget mandoträd där som står till höger. Det är någon annan skylt. Jag trodde det, och det men det var det inte i alla fall. Så att ja, Emils disk, den släpps på lite mycket än i vinkel och trasslar in sig bland lite träd. Mm. Men det här är nästan första hål som vi ser som blir öppet fram. Ja. Oj. Här har vi något som ser väldigt bra ut. Oh, snyggt. Titta. Ja. Först en vänlig kick. Och sen lite ovänlig. Sen lite ovänlig. Inom loppet roll. Av ja, men precis. 0,2 sekunder där. Ja. Men, nej, men det han ligger ju ändå rätt så hyfsat där. Men inte alls orimligt för en birdie faktiskt. Nej. Och titta här då. Turnover med putter. Ja. Ja. Men den stannar ju tvärt i alla fall. Ja, det gör den. Och den är något liknande som Micke skulle gissa där faktiskt. Och här har vi Daniel och han är ju då vänsterhänt, vilket borde bli lite mer naturligt kan man väl säga om man nu är backhand-spelare. Oj, ja, titta, han vilken markreaktion där. Ja, det var någonting som liksom bara petade till disken lite extra där, men utan den tror jag han hade legat väldigt bra också, men nu blev det ännu lite bättre. Så. Ja. Bra försök. Ja, men den där var lång. Säkert runt 20 meter, 15, gott och väl i alla fall. Amadeus för birdie. Ja. Jajamensan, fin putt. Kul att se. Okej. Mikael då. Ja, också för birdie va? Mm. Ja. Banan i sig är inte direkt lång, cirka lite över 1500 meter tror jag. Ja, just det. Ja. Men ändå det som man kan konstatera att det är ganska utmanande hål. Ja, men precis. Och de är inte omöjliga heller. Nej. Det är ju det. Men har man en sån här dag när alla linjer sitter, då är ju den här väldigt då kan det ju stöka ihop en bra runda, absolut. Ja. Men är man lite off, då spelar det ingen roll att hålen är korta, för då tar det stopp tidigt istället. Ja, precis. Ja, vad gör det här då? Tre birdies, som det är just Daniel och Mikael, Emil par. Det gör ju att Daniel återtar ledningen. Ja, han återtar ledningen med ett kast här nu då, när det är två hål som återstår då. Ja, och spännande. Mm. Hål 3, 57 meter. Eller hål 17, par 3, 57 precis. Meter. Det lät rimligare faktiskt. Ja. Men spelas ju en vänsterbåge och det lutar ju ganska ordentligt ner till vänster då. Så det här är hajsekastet. Jaha, vad händer nu? Link. En tilt är tilt, menar jag, så lite fel. Ja, den är ju bland det mest överstabila man kan hitta.
Han släpper en typ 75 graders en i vinkel. 2 meter senare så står den på högkant åt andra hållet. Det är helt stört hur... Han är skön vinkel i alla fall. Ja, ja, han bjuder på sig själv. Ja. Här då. Mm. Får en kick. Lite tajt den där. Han behöver hålla ut den längre höger då. Och Daniel funderar. Det är någon Anheuser med putter då. Han är lite turnover. Får runt den där bra. Hur ligger den i förhållande till Kari nu då? Helt okej. Okay. Och han lägger upp den till höger. Mm. Så du slottar ju vänster. Ja, precis. Lite läskig putt för honom nu då. Ja, det är det. Den var inte jättekort den putten heller. Emil då. Lägger ner det här. Ja, det har varit lite mycket träffar. Ja, det har gått tungt för Emil nu, tyvärr alltså. Men du ser vi långt ner. Ja. Man kan hamna om man har otur. Visa känsla. Ja. Vart har vi disken? Vi måste ju, där har vi den. Där är den, okej. Okay. Ja, det borde han ju fixa. Ja, det tror jag. Mm. Det tror jag. Och Mikael, han var också en bit ner. Ja. Jag la inte jag märke till att... Var det tilt? Ja, vi kunde bara inte släppa disken med ögonen. Nej, vad det... som hände runt omkring om den tog vägen. Men det är mer bara se hur den beter sig i luften. Ja, det finns inget liknande, om vi säger så. Då, så att... Och Amadeus lägger fram disken fint. Oj, oj, oj. Det var hans andra. Det var en birdie där. Mm. Då har han gjort en turkey. Tre birdies på raken. Nej, två är det. Gick från dubbelbogey till Det gjorde han. Till två stycken birdies nu då. Men nu ska vi se här. Då Emil får ju inte med sig bättre än par. Nej. Och nu leder Daniel med två. Det blir det. Det var nog lite spiken i sista nu där. Om det inte knasar sig helt om hålet. Om det inte blir väldigt rörigt här på sista hålet. På hål 18, ja. Ja. Det får vi hålla. Det återstår att se. Mm. Vill man ha spänning får man hålla tummarna. Ja. Vill man ha ett snyggt spel så slutar det som det står. Ja, det har vi sett fram nu till 18:e hålet att träden de kickar lite som de känner för. Det gör de verkligen. Här ser vi Daniel då. Enda som fick birdien utöka med 2 kast gentemot Emil. Mm. Amadeus och Mikael, ja det är 2 kast. Upp till Amadeus där. Ja. Så även där är fighten om tredje plats. Ja, just det. Där är jag. Hål 18, par 3, 71 meter. Och här lutar det egentligen åt alla håll. Jag tänkte säga det. Det lutar både åt höger och vänster. Det, alltså, korgen ligger ju nästan uppe som på en liten ås. Eller en åsrygg. Liksom. Så, bra. Och smalt också. Så jag tänker en taskig träkick här. Den kan ju singla iväg långt åt alla håll egentligen då. Men ser vi då, oj, en träkick fick han. Sen hur det ser ut därifrån, det... Helt okej, okay, tror jag faktiskt. Ja, Daniel har varit stabil på vita linjer med sina inspel. Ja. Mikael kör forehand även här. Mm. Den behöver komma över och göra den inte. Dessutom upp och stöker runt lite i någon gren där. Mm. Ja, ser ut att ligga precis i kroken av Daniels disk. Ja. Amadeus då. Men det är ju Emil lite chansen. Ace. Ja, den hänger han dit ett ace då. Och även en möjlighet. Och den här då. Nej. Och en birdie för Emil, en birdie chans menar jag för Emil, sätter ju lite press på Daniel också. Ja, precis. Men det gäller ju att han sätter det här kastet. Mm. Det ser bra ut. Oj. Den hade ju absolut helt rätt linje. Det är lite höjd som saknas. Hade den där varit en meter högre, då hade det där omtalade acet varit ruggigt nära. Jag tror det. Den ser ju... Ja. Riktigt fin linje. Ja, verkligen. Jag tyckte att den där stenen inte låg så långt ifrån. Det gjorde den. Oj. Snyggt inspel från Mikael där. Hopputta fram den där.
Amadeus gör samma sak. Mm. Lägger sig något lite längre ifrån, men det är inte alls farligt långt från Corin han heller. Ja, Daniel ska väl bara lägga fram disken mer eller mindre. Ja, han behöver ju tog i trä också. Ja. Hade det varit lite mera träff där, då hade den inte kommit fram. Nej. Ja. Se Emil om man vill avsluta starkt här med. Jag tror jag nog. Nej. Alltså puttningen, det är ju helt brutalt att se. Alltså Emil har ju haft så otroligt mycket marginalerna emot. Ja, ja. Alltså. Det... Och den här sista, den ska inte finnas nästan. Nej. Det är som att han rider på kedjorna ner. Ja. Och tar i rimmen och går höger. Ja. Ja, det är hårt att se alltså. Jag tror de får byta ut korgarna. Kanske inte var så bra med Prodigy-korgarna. Nej, jag tror inte om det är innerkedjorna. Det trycker ut de här ytterkedjorna för mycket, vilket kanske gör att det inte... Nej, det såg vi. Ja. Korgprofessorn har pratat. Ja, gjorde en liten analys här. Då på... Det får bli svampkorgar om istället. Ja. Det, jag tror inte Emil har någonting emot det. Nej, om man får... Nej. Nej då. Som sagt, en trevlig bana. Absolut, absolut. Och jag tror inte det är några större fel på korgarna heller faktiskt. Så det... Yeah. Vi får åka dit och prova. Ja, vill jag ju göra det. Alltså. Ja, men där såg vi också att Daniel lägger i sin parputt och kan därmed titulera sig vinnare. Ja. 10 under Emil, 8 under Amadeus, 5 under och Mikael 3 under. Mycket... Tittar man, alla håller sig under par den här andra rundan, men Daniel har gjort det rejält. 6 under par gick han andra varvet på. Så det är ju riktigt bra spelat. Ja, det tycker jag. Mm. Med tanke på att det var mycket träträffar och kickar åt fel håll. Ja, och det... ja. Men det här är ju som sagt var en utmanande bana. Här står jag med vinnaren i Heatland Spring Tour 2021, deltävling 5 här i Hällefors. Daniel Boström, hur känns det här? Det känns bra, tack. Det var tufft idag, men det var kul. Första segern för året tror jag, så det var skönt. Hur många tävlingar har du hunnit blivit i år då? 5 kanske? 5-6? Du har varit med alla här i Heatland Spring Tour, eller? Nej. Kan ha varit det. Jag är lite osäker. Jag kommer inte ihåg. Men jag har varit med de flesta. Kanske missat en, möjligen. Mm. Och du ska vara med sista här den 30 maj i Filipstad. Ja, men det är planen. Det får jag göra. Försöka se om man kan vara med lite i toppen i totalen också. Om man gör ett bra resultat där. Hur ser det ut där då, i totalen? Det vet jag inte, men det är nog Tobbe och Emil som ligger etta och tvåa. Så jag får väl... Det är nog seger som räknas om jag ska ha någon chans. Men det är kul bara att vara med. Och tävlingen i Filipstad, och de har gjort om banlayouten. Ska du dit och kolla läget? Ja, men det blir att reka på onsdag. Jag ska ta med mig Thomas där som är hemmaspelare, så får han visa mig vad som gäller. Få lite inside tips. Ja, det kan ju behövas. Det har gjorts om några hål som är riktigt tuffa i alla fall. Så att, men stort grattis till segern idag. Ja, tack så mycket. Ja. Och här ser vi då också slutresultat i Open. De var ju bara 6 spelare med den här dagen i Open-klassen. Ja, precis. En ganska liten grupp, men som ändå har kämpat på bra. Det tycker jag. Nej, vad bra. Okej spel. Ja, absolut. Men vi ser fram emot Heatland Spring Tour 2021, deltävling 6 från Filipstad. Mm. Mitt namn är Anders Olofsson. Och jag, Henrik Nordberg. Ja, tackar för oss. Det gör vi. Så hörs vi. Yes, yes. Okay. Hej med er. Hej.